for then the Nej, nästa, för vi kan dåre på den här. Vi fick ju fruntimmer i den. Vi får ta en gång. Tyst! Stäng. Ta några jävla kärringarna fruntimmer. Nej, vill du komma in? Nej, håll dig borta här, rådkärring. Nu måste vi bege oss till hotellet in i den där hissen.